Tack så mycket. Ja, innan lunch nu så ska jag ägna mig åt det som jag är här för och det som jag ägnat mig åt de senaste 20 åren. Bland annat, nämligen en av våra stora folksjukdomar, depression. Och göra en liten exposé vad vi vet om depression idag. Varför depression är så vanligt. Och vad som är skillnaden på depression och att bara vara ledsen. Mitt arbete idag består av att jag träffar personer med depression nästan varje dag i mitt kliniska arbete. Eftersom jag håller på med depressionsbehandling så länge så har jag mer och mer intresserat mig för vad är själva depressionens essens. Vad är det som gör en depression till en depression? Och varför är det så vanligt? Och varför är det så farligt att vara deprimerad? Jag forskar en del kring depression, bland annat när det gäller framtagandet av nya läkemedel för depressionsbehandling. I mitt andra arbete som chefsläkare i Växjö så arbetar jag främst med självmordsproblematik och personer som inte har orkat fortsätta leva och tagit sitt liv och försöker förstå varför de gjorde det och vad det är som får en människa att tippa över och välja att lämna livet. För ungefär 80% av alla som tar sitt liv är konstaterat deprimerade. Så depression är den största anledningen till självmord. Nå, jag ska försöka visa lite på vad man vet om vad som händer i hjärnan med depression. Några viktiga sådana slutsatser. Men först lite grann, vad är skillnaden mellan att vara ledsen eller sorgsen och att vara deprimerad? Ja, det finns några saker som sammanbinder och är lika. Som ni ser här så är humörsvängningar och koncentrationsbesvär, sömnstörning, förändrade matvanor, lite energilöshet finns vid både sorg och depression. Vid sorg så är grundkänslan förtvivlan och ledsenhet. Vid depression är grundkänslan mer en slags tungsinthet och framförallt en bristande självtillit. Sorg är en process som så småningom kommer att utvecklas till saknad. Eller så kallade sorgebangar. Och i gammal forskning så menar man med det plötsliga upplevelser av saknad och gråtanfall. Som med tiden blir längre och längre. Det blir längre och längre mellan de sorgebangarna. Det är en vanlig utveckling av sorg. När det gäller depression så kvarstår sömnstörning. Värdelöshet. Min egen värdelöshet och min egen självkritik tar över. Jag kan antingen vara rastlös kroppsligt eller hämmad. Det vill säga ha svårt att röra mig. Ångest, irritabilitet, livsleda och självmordstankar. Och det som skiljer depression från sorg det är att depression står still. Depression är ingen process. Här kan man trampa runt ganska länge i depressionen medan sorgen är en slags process. Kan då sorg ge depression? Ja, i vissa fall ser man det. Framförallt om man har varit deprimerad tidigare i livet kan man ibland se hur en sorg plötsligt utlöser en depression inom loppet av några veckor.
Och man har en stark ärftlighet för depression. Och man är sårbar på annat sätt. Till exempel via tidiga livsupplevelser eller andra sjukdomar. Och med stigande ålder ökar risken för depression. Den stora skillnaden här är att sorg är en process, depression är stillastående. Och krisens yttersta känsla är förtvivlan och depressionens yttersta känsla är en slags negativt ältande. Och jag ska snart visa på hjärnforskningen hur man kan spåra det faktiskt till det som händer i hjärnan vid depression. En av mina favoriter när det gäller depressionsforskning heter Helen Mayberg och hon är inte psykiater utan hon är neurolog i USA. Och hon är den som har undersökt noggrannast vad som faktiskt händer i hjärnan då vi är deprimerade. Hon är en av de som har försökt kartlägga de barnsystem vi har i hjärnan vid depression. Hon har delat in depressionen i 4 olika domäner som ni ser. Där vi naturligtvis har stämningsförändringar, stämningsförskjutningar i nedstämdhet, hopplöshet, oro och ångest. Vi har också motoriska störningar då vi antingen kan bli långsamma, röra oss långsamma eller i vissa fall bli väldigt agiterade och rastlösa vid depression. Man kan ha både och. De kognitiva eller intellektuella störningarna är väldigt viktiga och egentligen orsaken till det som ni ser skrivs i pressen nu om sjukskrivningar som blir längre och allt fler. Det är de kognitiva störningarna som gör att personen inte kan komma tillbaka till sitt arbete. Även om de andra faktorerna är bättre. Så minnesstörningar är vanligt. Och det man kallar exekutiva funktioner. Vilket är de högre psykiska funktionerna. Vårt omdöme, vår förmåga att kunna värdera oss själva och värdera oss själva gentemot andra människor och gentemot olika situationer i tillvaron. Den högsta förmågan att kunna hantera flera saker samtidigt. Och sedan påverkar depressionen också den cirkadianska rytmen, circa dies på latin, ungefär en dag. Det vill säga dygnsrytmen. Vi går i en slags klocka normalt sett som ungefär är på 24 timmar. Den störs vid depression och det är en väldigt viktig faktor till de bland annat kroppsliga sjukdomar som vi vet är förenade med depression med en ökad risk till exempel för hjärt-kärlsjukdom. Helen Mayberg var en av dem som först visade, och detta är lite komplicerad bild men jag ska bara visa, jag ska hjälpa er och leda er. Hon är en av dem som först visade att vid depression, här har ni en person, en hjärna i depression och det som är blått här. Nu ska vi se, ni ser inte pilen tror jag. Det som är blått här, det är de delar i hjärnan som står för vår kognition bland annat, vårt intellekt. Och ni ser att de är blåa, de är nedsläckta. Men det finns ett område, singuli gyrus singuli 25, som är väldigt aktivt vid depression. Så Helen Mayberg visade att även hos en väldigt hämmad person i depression så finns det ett område i hjärnan som är väldigt aktivt. Och när man botar en depression så ser ni att det slocknar. Om man använder elektriska elektroder och opererar in och riktar mot den här CG25 så
så kan en person i djup depression förbättras på några timmar. När man slår av strömmen återgår personen i depression igen. Så på något sätt så hittade hon själva en av de sannolika kopplingarna i hjärnan till depression. Sedan forskning har visat på samma sak. Här ser ni en deprimerad person, hjärnan på en deprimerad person. Och här ser ni att de röda aktiva delarna är de som är aktiva i själva ångestcentra. Och de delarna i hjärnan, i nedre delen av hjärnbarken, som hanterar affekt, känsla, oro, ångest. Medan de delar som står för intellekt, kognition, vår förmåga till omdöme, de är nedreglerade. Så vid depression så är våra intellektuella funktioner nedreglerade, men våra känslor, framförallt ångest, irritabilitet, är uppreglerade. Vad som man senare ytterligare har hittat och tittat på, det är begreppet ältande, eller rumination på engelska. Här har ni en frisk hjärna. Här har ni en hjärna i depression. Och här ser ni att här finns nätverk här som är mycket mer aktiva än den deprimerade hjärnan. Och det är det nätverket man kallar Default Mode Network of Depression. Om ni blundar och tänker på vem ni faktiskt själva är och sitter så i 10 minuter, då kommer ni att aktivera det nätverket. När ni tittar upp så kommer ni att avaktivera det. Vid depression är det ständigt påslaget. Det är direkt korrelerat, aktiviteten i det nätverket är direkt korrelerat till graden av depression. Så vid depression är vi extremt självfokuserade, egocentriskt självfokuserade på oss själva och på vår egen värdelöshet och vår egen brist. Och det är lite depressionens essens, själva depressionens kärna. Och inte bara det, för vi är också väldigt fokuserade på att agera på negativa stimuli. Om alltså vi får negativa stimuli utifrån så reagerar vi på dem väldigt snabbt och tar dem väldigt snabbt till oss. I den här studien så lät man personer se ansikten som var negativa eller glada, och så såg man vilken reaktion som de hade, hur de snabbt de reagerade på glada stimuli jämfört med ledsna eller negativa stimuli. De svarta staplarna här är deprimerade personer, och ni ser hur snabbt de reagerar på negativa stimuli gentemot kontroller i grått som inte alls är deprimerade eller sjuka. Men även gentemot personer med Parkinsons sjukdom och gentemot personer med psykossjukdom som schizofreni. Så mot även andra psykiska sjukdomar och andra hjärnsjukdomar så sticker depressionen ut genom att man väldigt snabbt suger upp negativa stimuli från omgivningen. Så depressionens essens verkar vara en enorm känslighet för vår egen värdelöshet, det negativa hos oss själva, och vi suger upp negativa stimuli från omvärlden. Det är det man kan bearbeta psykoterapeutiskt. Man kan bearbeta det farmakologiskt. För det är det man måste vända på. För slutstationen är ju i det som ni förstår, att det inte är värt att leva vidare som den jag är eller uppleva att jag är i depression.
Nå, för att vila lite från detta väldigt negativa så kan man tänka sig, detta bara av ondo? Eller är det så att personer som har den här känsligheten också kan ha en känslighet för någonting annat i friska stadium? Ja, det är inte så ovanligt. Det är inte så konstigt. Tittar vi på författare, musiker, konstnärer så har vi betydligt fler inom den gruppen som har varit deprimerade i perioder och behandlas för depression. Så det verkar som om den känsligheten också gränsar till någon slags kreativitet. Men det är klart att om man tittar på om man tittar på en poet som Nils Ferlin som behandlades för depression vid ett flertal tillfällen, så kan man ibland i hans diktning känna draget av den här ledsenheten där inte ens den vackraste dagen som sommaren ger har det hänt att jag längtat dit. Någonstans så finns ledsenheten eller depressiviteten lurande även i kreativiteten. Men det blir en väldigt vacker dikt, men samtidigt finns det en slags ledsenhet. Och det kan man se hos många författare, poeter, hur den här depressiva ådran lyser igenom i litteraturen eller i det de skriver. En annan väldigt viktig faktor då det gäller depression är vår kognition. Vi har hört om det tidigare idag. Vår förmåga, vårt minne och vår förmåga att överblicka tillvaron. Jag nämnde tidigare den cirkadianska rytmen eller dygnsrytmen som alldeles väsentlig när det gäller depressionens sjukdomsbild. Och det har man visat väldigt tydligt i studier att det är så. Och låt mig guida igenom den här bilden och säga så här, att det här svarta linjen, det är helt friska individer. Och detta beskriver insöndringen av melatonin som är det hormon som talar om för hjärnan att det är natt. Det är inget sömnhormon, det är hormonet som ger hjärnan signalen att det är natt. Och det insöndras normalt vid cirka 9 på kvällen. När Aktuellt börjar, brukar jag säga till patienterna. Och då upptäcker jag att personer under 30 år vet inte vad Aktuellt är. Så de tittar frågande på mig. Men ungefär när Aktuellt börjar insöndras melatonin. Och då ska vi bli lite trötta. Och sen somna så småningom, för att hjärnan gör många olika saker för att vi ska falla i sömn. Och sen vid 6-tiden på morgonen så är den insöndringen över. Titta nu på kortisol hos den friska gruppen. Hur det vackert går ner och lägger sig i en jättelåg koncentration på natten. Stresshormonet kortisol. Och det är helt nödvändigt att det sker för att vårt minne ska konsolideras. Alltså för att vi ska komma ihåg det som hände dagen innan. Att de nya minnesintrycken ska stansas in i vårt långtidsminne. Titta då på den deprimerade gruppen och insöndringen av melatonin. Så ser ni att det finns en grundläggande störning. Och det är inte konstigt att man inte sover när man är deprimerad. Och se vad som händer med kortisol. Så den som är deprimerad har alltså en ökad kortisoldrive hela natten, vilket gör att minnesstörningar uppträder i form av försämrat minne, försämrad koncentration, svårt att hitta ord, långsamt tänkande, svårt att lösa problem jämfört med friska individer.
Men inte bara det. Därför att ligger man med så höga kortisolvärden nattetid så ökar blodsockerhalten. Och jag har många patienter som har debuterat med en diabetessjukdom under en pågående depression till exempel. Så här har vi kanske grunden till en av hjärt-kärlproblematiken med depression. Det är alltså väldigt viktigt att få sömnen att fungera. Det finns en oerhört viktig faktor då det gäller depression, och det är vilken debutålder man har sin första depression i. För depression är många olika tillstånd, många olika sjukdomar, och en viktig faktor är när det debuterar. Den vanliga unipolära depressionen som svänger neråt brukar debutera mellan 35-55 år, något sådant. Allt som debuterar innan 25 år eller runt 20 år och ner till puberteten kan vara vad som helst. Ofta blir det depressioner som kommer oftare under livet, eller vissa utvecklas till det vi kallar för bipolära sjukdomar, tidiga manodepressiva sjukdomar. Om man har sin första depression i livet efter 55-60 år, då ska man vara mycket mer vaksam på kroppsliga riskfaktorer som högt blodtryck, blodsockerförändringar och så. Och vara lite mer använda till exempel röntgenundersökningar av hjärnan betydligt oftare om man inte får bukt med depressionen. Men en av de första frågorna som jag har till varje ny person som kommer som patient, det är frågan: hade du din första depression? Därför det ger en väldigt viktig ledtråd hur man ska behandla. Sen vill jag ta upp en depressionstyp som är väldigt vanlig, där symptomen är trötthet, dålig motivation, långsamhet i tanken och långsamhet i sättet att röra sig och koncentrationsbesvär. Den är vanligare hos kvinnor och den svarar väldigt dåligt på de vanliga antidepressiva läkemedel man till exempel får inom på en vårdcentral idag, de så kallade serotoninmedlen. För detta är ingen serotoninsjukdom, utan sannolikt en dopaminrelaterad depression. Och de kan till och med bli sämre på vanliga serotoninmedel. Och då kommer vi till det som jag tänker avsluta med, nämligen lite grann behandling. Vi är inte så jättebra på att behandla depression idag. Vi har en träffsäkerhet i depressionsbehandlingen kanske på 35-40% bara blir bra på en första behandling. Det är mycket som talar för att det är för att vi inte diagnostiserar noga vilken typ av depression det är från början och behandlar rätt från början. Det finns olika behandlingsmöjligheter. Ni har läst väldigt mycket om, säkert om olika psykoterapeutiska metoder. Och jag ska inte gå in på dem, det finns olika sådana och vissa hjälper för depression. Det viktiga är bara att man ger det i rätt läge. Är man djupt deprimerad kan man ofta inte ta till sig en psykoterapeutisk behandling. Livsstilsfaktorer har vi redan hört talas om. Vi har olika farmakologiska behandlingar. Vi har idag en ny behandling som handlar om att man stimulerar hjärnan med en magnetspole, vilket det visar sig ha effekt på depression. Och sen har vi i väldigt svåra fall fortfarande elbehandling eller ECT-behandling att ta till. Men det vanligaste är ju farmakologisk behandling, livsstilsfaktorer och psykoterapi. Men det viktiga är att ha rätt behandling i rätt tid och till rätt person. Man måste individualisera alla behandlingar och sätta in rätt behandling i rätt tid. Och det är de stora problemen för att vi inte har så bra effekt av våra depressionsbehandlingar idag, att man inte observerar vikten av det. Livsstil har vi pratat om redan. Och har ni hört idag om.
det som man kan säga om det är att det är en kommande väldigt viktig faktor vid depressionsbehandling. Och det man har fokuserat mycket på idag är träning. Där det verkar som om träning har en effekt på depression. Och då ska man träna 45 minuter 3 gånger i veckan. Och pulsen ska upp ordentligt under 30 minuter. För man ska ha effekt. Så det finns det olika farmakologiska behandlingar. Och de signalsubstanser som vi vill påverka är då serotonin, dopamin och noradrenalin. Och de flesta läkemedel som vi får idag och som skrivs ut idag är serotoninläkemedel. Och de kan ha effekt på de depressioner som har denna typen av symptom, men har betydligt sämre effekt på depressioner som har denna typen av symptom. Så därför är det väldigt viktigt att välja rätt läkemedel till rätt symptombild. Och där är vi inte framme idag, kan man säga, när det gäller depressionsbehandlingen. Det finns flera olika läkemedel på marknaden som ni säkert kanske känner till en del. Men det gäller då att välja de som har effekt på trötthet, seghet, nedstämdhet och kognitiva besvär. Och de som har effekt på irritabilitet, ångest i samband med depressionen. Och här är ett val man måste göra när man ska behandla varje person. Och man måste individualisera behandlingen väldigt starkt för att få effekt. Idag gör vi inte det, utan idag får de flesta samma typ av läkemedel. Och då har vi också bara kanske en effekt på 30-40%. Vad innebär det att bli frisk från sin depression? Vad tycker patienterna själva? Ja, det har man, det tänker jag sluta med bara säga att det är inte så att säga sjukvården som ska bedöma vad som är friskhet, utan det är patienterna själva. Och det har man gjort flera studier på. Och det här tycker deprimerade personer är väldigt viktiga friskhetstecken. Och det är att vara optimistisk, ha kraft, få tillbaka sin självkänsla, känna sig som sitt normala själv, alltså känna sig som den jag är, inte den som är lättirriterad och inte är social på ett sätt som jag brukar vara. Att kunna återgå till ett normalt liv, socialt och i skola och arbete, och ha kontroll på sina känslor är viktigt. Om ni tänker på de här bilderna jag visade tidigare på hjärnan under depression, så kan man inte ha kontroll på sitt känsloliv under depressionen. Men det är något som man vill ha. Vi vill alla kunna kontrollera våra känslor, vår glädje, vår sorg, vår ilska. Vi vill själv bestämma när vi vill visa det, för vem vi vill visa det. Och det är ett väldigt stort sån här friskhetstecken, kan man säga, som patient eller de som har varit deprimerade uppskattar när de börjar känna det. Jag arbetar med att behandla de som har svåra depressioner och där man har misslyckats i behandlingen eller som inte har blivit bra på 2-3 behandlingar. Och i de allra flesta fall så går det att vända depressionen. Det går att få depressionen bättre med specialistbehandlingar. Och de symptom som hänger kvar längst är de kognitiva störningarna. Alltså koncentration och minne. Och det kan ta upp till 1-1,5-2 år innan det förbättras helt och läker ut. Men med ihärdighet och en behandling som innefattar många olika delar, inte bara farmaka utan livsstilsförändringar också, så är hoppet att bli bra vid depression fortfarande väldigt stort. Men man måste individualisera behandlingen. Och det är budskapet och det är framtiden som vi måste bli bättre på. Då tackar jag för mig. Lars, varsågod. Tackar. Glad påsk, får jag önska redan nu. Tack.
Jag har fått en fråga från Birgitta i publiken här som undrar, Lars. Är det olika delar i hjärnan som utlöser sorg, depression och ångest, eller kommer allt från samma ställe, så att säga? Vad visar forskningen? Ja, det är svårt. Man kan väl säga så väldigt förenklat att det är nog samma områden, men vid depression så verkar det liksom kvarstå och förändras inte, utan de här aktiviteten i de här delarna i hjärnan ligger kvar och förändras inte som det gör vid sorg, då man kan gå in och ur sorg, det vi kallar avledbarhet, utan man är ständigt nedstämd. Mm. Jag tänker på, det är många av oss som har haft en anhörig som har varit djupt deprimerad. Hur ska man uppträda som anhörig? Finns det några tips du kan ge oss vad vi kan tänka på? Man ska vara tydlig. Man ska tala om vad man ser. Och man ska vara, ibland ta över och ibland se till att, nu tänker jag se till att du får hjälp. Därför en person som är deprimerad är ibland så ambivalent som man kan inte söka hjälp själv. Så att tydlighet, och att man ibland är vänlig tydlighet och ibland lite vänlig vägledande och ibland tar över lite grann om man är djupt deprimerad, är det som behövs. Mm. Vad säger forskningen om att så många unga människor går in i depression så tidigt idag då? Ja, den gruppen som ökar idag, det är hos unga och hos äldre. Och det finns ju många olika försök att förklara varför fler unga blir deprimerade. En möjlig förklaring är ju att i och med att vi ökar livsstressen så som vi gör idag, så faller fler ut som har sårbarhet för depression. Ärftlighetsfaktorn för depression ligger på 30-35%. Så om man då har en sårbarhet för depression och så lägger man på negativ livsstress, så kommer det vara fler som faller ut i depression. Mm. Det som Mia sa här tidigare idag, alltså det här att kunna avgränsa, ha perioder av lugn och ro, låta hjärnan vila. Det låter som du tycker att det är oerhört viktigt, Lars. Stämmer det? Det är väldigt viktigt. Det är inte farligt med positiv stress, men det är viktigt att ha pauser och det är viktigt att hålla sig fysiskt aktiv. Mm. Tack snälla du för att du kom hit till Oscarsteatern idag. Ge honom en applåd.